Välkomna tillbaka! in i studion. En stor artist körde nyss på scen. –och Nu blir det bara stora grejer på gång. Vi kör köra igång quizkampen. Yes, jag har längtat efter att krossa dig. Oh, jag, jag har så redo. Hela natten och pluggat flanellografi. Du vet hur det känns, redan. eller hur? Jag gjorde ju det också. Mm, för några dagar sedan. Nu pluggade alltså. jag. faktiskt. Nu höll jag på att klippa ut och ja, hitta citat. För de som inte vet, vi har ju pratat flanellograf hela, hela de här dagarna. Det här är en flanellograf. Ursprunget till ordet vet jag inte, riktigt, men det ska vi ta reda på till nästa gång. Det, jag tror att det är flanell. alltså materialet. Är det här flanell? Ja. El flanel, på spanska. El, flan, el flanello. I alla fall, eh, vi ska gissa... Politisk ledare. Det kan vara en svensk politisk ledare eller internationell. Det kan vara vem som helst. Jag visar, Det här är lite annorlunda. Jag visar fem bilder. Mm -hmm. eh, och Klarar ni på den, den på första bilden, så får ni fem poäng. Okay. Om ni klarar det på andra bilden, så får ni fyra. Mm. När får man glass? Glass får man sen när vi är klara. Med okay. det här. Tack så mycket. Först jobba, sen efterrätt. Pappa. Mm. Ja, men du är så just, härlig. Ja. för Det pekar med hela handen. Och ja. Jag hatar inte det. Nej, och jag gillar ditt tonläge. Ja. Jag känner mig trygg i det här jag klassrummet. Med. Det går inte att muta domaren. Här. Nej. Nej, men jag vill bara, det här är utanför... Liksom... Ja, nej, men vi är bara ärliga. Då nu. Mm. Eh, I alla fall, vilken är det som... Just det. Vem där? heter det här. Vem där? Vi börjar med första bilden. Den är så här. Där en har vi en semla. Semla. Kom ihåg att Fem poäng får man om ja, okay, man gissar direkt. Okej, semla... Det är alltså... Håkan Juholt. Fet, fettis, fettisdagen. Finns det något sånt avtal? Fettisavtalet? Ah. Ja, februariavtalet, för den är ju februari. Ah, februari. Oh, du är värsta inne på någonting, kanske. Mm. Men eh, jag kan säga så här. Det är... Det, är, det är mycket svårare än vad ni tror. Tack så mycket för uppmuntran. Och skulle man tänka Februari är också alla hjärtans dag. Då kanske skulle vara ett hjärta. Men gud. <laughs> Vi tar nästa bild i alla fall. Oj, oj, oj! Nu får jag... Det... Vad är det där för folk? Då? Det är Annie. Visst är det Annie? Alltså musikalen Annie. Jag tänkte först att det var så familjen... Vad, heter och, de och vad, vad säger man då? om det här Ärni bodde väl på... Ett... Annie Lööf. Ja, det kan ju vara Annie Love, absolut. Men det är för enkelt. Det är inte mitt sista svar. Jag tänkte att säga att det var familjen Nej Addams. Jag vill att du ska vara säker. på det här. Nej, men, ja, nej, Man får jag ju säger chansa. Man får inte men, du vet, men man vet, jag chansar. tänker att Annie borde väl på ett... Eh, Barnham, jag ska, wait, jag ska jag fråga redaktionen. Vad händer här? Då? Får man hjälpa till? på travet, eller vad, vad tycker det? Ja, det får man. Okay. Hey. Manfred, alltså, du har väl inte...? Alltså, om jag säger så här... Du borde nog svara. det. du. är löv! <laughs> det är Annie ja, Lööf, okay. <laughs> men, men Vi så här, vi fortsätter. Vi tar fram de här bilderna. Det tog lång tid för mig att plasta in dem. Allting. <laughs> uh. Trevlig andra Jag tar fram adren. alla bilderna så kommer jag förklara. Du fick fyra poäng. Det var bra. Men det alltså, var jag du... som sa Annila. Ja, fast det var jag som sa Annie. Du, du låste Annila. Nej, ja. ja, fast jag och sa du... det först. Ja. Men Okej, okay, om, om båda svarade. får man dela upp poängen? Vänta, jag ska ja. prata med redaktionen. Hallå, är det okej okay Jag Ge poängen. <laughs> alltså, okej, okay, det blir det. två två han, poäng. Han, han, <laughs> jag missbruk. Gör det här. Ja. Vad är det där? Det här är en traktor. Ja, är det från en traktor är, är det där, sån där perilla? Nej, första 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 bilden, det är en semla. Ja. Eh, och det är för att första torsdagen i mars äter man semla Nej. i Småland. Nej, man äter tårta. Nej, tålta. man äter och och Jag så? tänkte till och med... Ja. Och de, de menar väl inte Tårta, för det jo, vet jag Jag är invandrare, jag vet inte. Du, 100%. <laughs> du trodde det, där det är den största De är en, va? Alltså en liten tårta Ja men Det kan vara vilken tårta som ja. helst, men det där inte en tårta. Nej, det är men Annie Lööf är från Småland i alla fall? Ja. Mm. Okay. Men alltså, borde det, den andra bilden borde vara fem poäng, så att vi borde ha 2,5 poäng var. Men är det inte första torsdagen i mars äter man semla i Småland? Nej, Nej. man äter tårta! Säger man så? Äter ja. man tårta? Men då, det är en massa S som första, man missar om man säger tårta. Första, av är massa, äter man tårta. man första, tårta. Okej. Okay. Ja, redaktionen. Nästa är precis som du sa, Annie. Eh, och här är Trevlig andra advent. Vad är det för då? Ni ser att jag fixade bilden från Instagram, Ja, jättefin. Men vad då, andra advent, vad hände då? Det vad heter det, hennes Instagram. Ja, det är från hennes, en bild från henne. Wow. Aha, det var smalt. <laughs> Okej. <Okay. laughs> och traktor. Är det för att hon är från landet? Eh, nej, Centern hette tidigare Bondepartiet. Just det, just det, just det. Och landsbygdsfrågor är fortfarande en viktig del av Centerpartiet. Och vad tror du det här lilla betyder? Lilla... Okay, ja. det drogs precis två poäng bort. från dig, Nej, men jag tänkte, för Det finns ett sånt där löv man brukar ha i matlagning i koreansk mat. Perilla leaf. Så Jag tänkte... att var... men jag vill bara säga att det ser ut som ett sånt löv. I need Perilla. perilla. <laughs> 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 ja. I, I, need, I need Perilla, eller? Yeah. Uh. It could be. I need Perilla if I'm cooking... Vad var det? Koreansk, koreansk uh. matlagning. K-pop. – Okej, food, okay, okay, food. Men Ska vi gå vidare? Då? Ja, vi kör vidare. Vi kör nästa. och det, är bara, det var här bara en politisk ledare, för vi kommer att nu eh, ta upp en massa citat och se om oh. ni kan gissa vem som har oh, sagt vad dem. Roligt. Okay. Eh, och det är svenska politiker. Right, Så det är right, på svenska. All right, all right. Ni behöver inte översätta dem till nåt annat språk. eller någonting. Och Det är nutida politiker. All right. Nutida. Jag all vet inte vad aktiva. det betyder. Säga att det är... Bakåt 30 år i tiden. Mm. Att han Eller säger 40 det, det år i tiden. Det inte betyda någonting. Nej, nej. Han var, ja. Vi tar... Det här, det här kallas för Vem sa? Det här segmentet. Vem sa vad? Kakan! Äh, Anna Kinberg Batra. Fem poäng. Boom, motherfuckers! Kul, kul att komma. Stockholmare är smartare än lantisar. Hon fick för. inte oäta upp det. om man säger Så, nej. så det betyder att du har sju poäng. Jag har så många poäng. I vilket sammanhang sa hon det? Var det, någon, kommer du ihåg det? Jag tror typ att hon sa det i en... Viskade hon det till någon kollega? Nej, hon sa det i en intervju. Det känns ju väldigt så löst. Stockholm är smart en så Det känns som att man säger till sin polare. Mm. Jag tror tyvärr hon sa det i en intervju. Ja, det var, det var... Men det var också länge sedan. Alltså, det var typ 20 år sedan. Ja, okay. du ser, det är så det mm. är långt bak i alla fall. Vi tar nästa citat, som är... Någon måste ju avbryta en sån rövskalle när han står och, li och liksom är direkt oförskämd. Tänk dialekt. Åh! Oh, det är Jimmy Åkesson. Fem poäng direkt. Så ni är lika. När du sa dialekt då tänkte jag röv roligare. Men vem pratade han om? Jimmy Åkesson sa det till TV4s reporter Ulf Kristoffersson. Ja, så är det. ibland måste man sätta ner... Mm. Eller rövskallen. I alla fall så tar vi nästa citat. <laughs> det, är en sån, alltså, det är en sån upplevelse. Vi, äh, ni vet att ni är lika, 7-7. Vi i Europa håller på att göra Medelhavet till det nya Auschwitz. Och Kakan. Jag kan tänka mig att uh, Jonas Sjöstedt har sagt det. Nej, det är fel. Men det är ju någon som håller på med, liksom... som ändå har en... Som inte får, får jag också gissa? Eller? Ja. Var... Du får också, du också... Är hon med? Vänta. Får Jan också vara med? i Jag tänkte att träningen? du skulle säga att det var, om det var rätt eller fel. här. Ja, men okay. jag antar att det, ja, var men det fel. Är fel. Äh, okej, då var det ju en person som heter... Alltså jag har ingen aning. Jag vet Nej, inte, är vad, vad ska man gissa på? Någon liksom har varit uh, väldigt engagerad i liksom, um, flyktingvågen. Men jag säger Nooshi, då. Nej. nej. Du, Vill du inte det? berätta vem det är? Eller? Nej, kommer inte. vi tar nästa citat. Rodde, säg nu. Det är ingen som Åsa det. Romson. Just det. Just det, Romson. Just det. Eh, vi kör nästa direkt. När jag hör Jimmie som prata om miljöfrågan börjar jag tänka på ett sånt här flaskskepp. Hur kom du in hit egentligen? Men gud, det... Ska jag berätta hur man gör? med flaskkepp? Vi vet. Okay. Ja. Mm. Men var inte det... Eh, någon, det kan jag tänka mig ändå var eh, Jonas Stjernstedt. Fem poäng. Det var Fem, poäng. Ja. fem plus sju, tolv, sju. Mm. Jag står kvar på sju. Du står kvar och stampar. Ja. Nu kör vi nästa. Mm. Upp med energin! Hälsa honom att svensk utrikespolitik är inga pajaskonster. <laughs> det här är inte he-he och hep hep. Åh oh, gud, det här minns jag. Hälsa honom. Uh, det här är någon som har uh, hälsat till Trump, eller hur? Nej. Alltså, Hälsa honom att det ut bak. Politiken. Ja. Men utrikespolitiken. Undrar om det typ är Carl Bildt som har hälsat det till eh, Bush? Nej, det är svensk till svensk. Um... Vi är i Sverige. Okej, okay, men inom, kan man vara... Inom svenska politiker, kan man säga, har det sagts. Mm -hmm. Inte till någon reporter. Nej. Hälsa honom att svensk utrikespolitik inte är Hälsa honom att utrikes... Jag, jag kan inte härma. Men, men, men det är inte äh, så new school. Alltså. Men Nej. är det Palme? Nej, det där Och, det känns... Vad heter han i förnamn? Olof. Olof. Uh -huh. Olof det... Var det Olof Palme? Det var Palme. Va? Det kändes, det kändes... Olof Palme eh, sa det till eh, Moderaternas dåvarande partiledare Ulf Adelsohn. Hälsa honom att svensk... Okej. Okay, ja, ja. Mm. Ser ut som att jag drar iväg? Ja, men jag alltså, kan inte fatta det. Det är 7 plus. Nej, vet jag, 12 plus Fick 5. man 5 poäng för de här också? Det var från 100 procent. Ja. Det, ja, det, <laughs> det är så vi har räknat riktigt <laughs> i alla fall. Jag Okej, då tar det 17 på 17. 19, 19, men jag. 17, alltså. Det går bra för dig. 17, <laughs> alltså. Liksom... Vi tar nästa. Detta Köttberg ja. av 40. 40-talister som vi 60-talister ska föda. Det är en realitet att försörjningskvoten riskerar att bli ett problem. Detta köttberg. Vem var det som sa det? Um... Detta köttberg är 40-talister som vi 60-talister. Okej, okay, då är det en 60-talist. Det måste alltså då betyda att det är... Var det inte Ulf Kristersson som sa det? Är han verkligen 60-talist? Ja, kanske. Ja. Han är inte 50-talist. Nej. Han skulle aldrig uttrycka sig så. Nej, det tror jag inte heller. Äh, men Detta köttberg av 40-talister. Köttberg. Var, var det inte han eller det... folkpartisten som sa det? Jag, kan, jag har tyvärr ingenting att gissa på. Inte jag heller. Jag sorry. Ja, jag kan inte. Inte, inte Vad heter det? Folkpartist? Sa du det? Ja. Nej. Men det var eh, före detta finansminister Per Nuder som sa det. Ah oh, Nuder. Vi har en till, en sista fråga. Och mm. den här, Vi skakar. Om Ajan svarar på den här, då vinner hon. Absolut inte. Han, menar bara, han, sa, han sa precis om jag svarar ja. på den. Det behöver inte vara rätt. Om hon, svarad, ja. hon svarar <laughs> rätt. <vet laughs> detta, det Nej, jag ska bara svara. Så är det liksom... Det är en sällsynt oh. tråkig församling, det måste jag säga. Det är en sällsynt tråkig församling. Det där låter en riktigt det måste jag säga. Bild, alltså. En sällsynt tråkig församling. Ja... Oh. Jag måste bara kolla med ledningen. Här. Vem är det som har sagt det här? Är det nån som kan vi ska göra att. Vi, du vet att vi hör också samma sak som oh, du? har. Men det står, det, på... det står väl också Nej, men ja, vi... i facit? Är det är en sällsynt tråkig församling. Det är en sällsynt tråkig församling. det måste jag säga. – ja. Håkan Juholt? Jonas Sjöström. men, men jag, jag har ett Nej. svar här. Vi... Ja. Kan det vara... – Nej, Nyamko skulle det Nej, jag aldrig säga. inte Du måste säga det. Vi kan det Eller tyvärr det? inte. Eh. Det är Persson. ja. Det är det jag menar. Jag vet inte om det är Göran ja, Persson, Johan Persson eller Persson ja, på taket. Johan Persson är pe på P -H. P -H. vem Vilken Persson är det? Nej, men det är, P Göran så så det, det, är det ju... Det, alltså Göran det var fr person. Frågan var vem är roligast i riksdagen. Och då svarade den här Persson... Det, det, är det kan vara en kvinna. Det är en sällsynt tråkig församling, det måste jag säga. Ja. Han, ja, men är det Göran Persson? Det känns som Persson. Det är ju inte Johan Persson. Han, han har ju knappt har ju typ varit där. där. <laughs> <Men för laughs> han, han har varit för han, sån, där. Sån, sån attityd att komma in och säga att det är skittråkigt tråkigt att mm. ha varit där två sekunder. <laughs> Första dagen. <laughs> ja, var fy fan. Är det så här... I alla fall så tycker jag Kakan har gjort ett bra jobb. Alltså. Kakan, det är fantastiskt. Ja. Men jag är ju också äldst. Ja, men exakt. Hon har... <laughs> Har. Hon har faktiskt kunnat höra några av de här ah, grejerna sägas. Ah, jag vet. Och grejen är att <laughs> bara, du, sanningen nej, vann, är också... Du vann på riktigt. Du är att jag, otroligt tack, begåvad. Tack, tack. Sanningen är att när jag skulle göra de här frågorna så ringde jag henne. Vad tycker du jag ska ah. ta, ha för ah, det. Jag, <laughs> jag, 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 har, jag har känt de här dagarna att ni har liksom, hållit på med grejer bakom min rygg. I alla fall. Äh, ja. Tack Rodo, för tack, jättebra insats. Tack så mycket. Du, du, du är jävligt duktig alltså. Tack. Men vi är klara för quizen idag. Det blir quiz i morgon och övermorgon. Det här är bästa momentet, speciellt det när, man, när man får leda det. Eh, vi ska det gå nu. Vi jobb. ska gå till... Eh, du ska dra Men igång gång Kakan. Känn dig som en vinnare. Tack, jag ja, gör det. Verkligen. Tack för att du vill ställa upp.